välkomna till en ny adventskalender video. Och idag ska vi fokusera på hår. För det här är ingenting mindre än, och ni mobbar mig alltid hur jag säger det, men säg det bättre själva då, Schwarzkopf's, deras professional lilla adventskalender. Och den här kalendern ser ut så här nämligen. Det är 4 stycken, vad jag minns, från förra året, fullstorlekar. Och den här kalendern släpps bara hos, om jag kommer ihåg rätt från förra året, för jag har fått den här ifrån Schwarzkopf. Men så säljs bara den här då hos frisörer och sånt där de har Schwarzkopf. Så om du går till en frisör eller har en frisör i eran stad som har Schwarzkopf som liksom i sitt sortiment, professional då, så tycker jag definitivt att du ska kika in det här. Och det här brukar vara riktigt roligt just för att det är 4 fullstorlekar. Och jag vet att det är många av er som gillar det här, du vet att det är välvalda produkter, fullstorlek, inte så övermäktigt, en fin gåva till den som inte gillar att testa 100 000 produkter. Och om den här mot förmodan finns någonstans att köpa på nätet, så länkar jag den här nedanför. Men som sagt, jag vet av erfarenhet förra året att man kunde få tag i den i frisörer. Jag ringde runt då och vet att den här såldes i flera ställen bara här i min närhet liksom, som inte jag tänkte på. Bara för att kolla läget. Och jag har som sagt fått den här ifrån Schwarzkopf. Jag vet inte om de har en vanlig adventskalender i år. Jag har inte fått någon information om det, vi kan hoppas. Jag vet att många av er kanske vill ha en hår adventskalender något år. Vi får helt enkelt se. Det här är i alla fall adventskalender med 4 luckor, Schwarzkopf Professional. Let's go. Den ser också identisk ut med förra året, så jag hoppas att den här inte är identisk på insidan. Men vi får helt enkelt se. Jag kommer inte ihåg vad det som var i den. Jag kanske blir påminna när jag öppnar den här, men jag kommer faktiskt inte ihåg det. Det här är i alla fall lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1 så har vi, den här var inte med förra året. Och jag undrar om den här kanske också är ny. Det här är i alla fall Schwarzkopf Professional, deras Oil Ultime, och det är deras Marouge tror jag man säger, finishing oil. Och det här är en olja för mer fine to medium hair. Alltså många, inklusive mig själv, tycker att oljor är, det är väldigt tungt för håret. Alltså att mina hårstrån liksom, om du tittar på ett enda hårstrå, är väldigt tunt och väldigt fint och har inte så mycket eget liv liksom. Då kan oljor bli väldigt, väldigt tunga på håret. En del oljor funkar jättebra, men oftast inte. Och kolla vad snygg flaska. Måste lukta. Oj, den luktar smaskens. Och det är 100 ml då. Så det här är alltså en olja till håret. För lite mer fine to medium hair. Och som sagt, jag tycker oftast att många oljor blir lite för feta eller tunga. Så den där ska vi nog definitivt testa. 100% natural purified. Står det på svenska eller? Nej. Purified Marouge oil. Perfekt för fine hair och boosts brilliance shine. Mitt favorit, vad ska man säga, användemål för olja är att när jag har lockat håret, då tar jag lite på händerna och rikar igenom. Då får man bounce och lite glans i lockarna utan att tynga ner dem, vilket jag älskar. Okej, okay, we're gonna try that. I lucka nummer 2. Ja! Åh, vad jag hade önskat att det var värmeskyddet som är min absoluta favorit. Det här är i alla fall Osis Elastic. Vegansk hårspray med medium stadga. Och skyddar också mot värmeskador upp till 230 grader. Så det här är alltså ett hårspray med värmeskydd i. Den är enkel att borsta ut. Jag har den här nere. Jag använder den idag faktiskt. Den är väldigt, väldigt bra. De har släppt den här i olika, alltså styrkor, en som är väldigt mild hold, en som är den här då som är elastic hold, alltså att man fortfarande kan röra håret, och en som har extreme hold typ. Och jag gillar den här som är lite mer elastisk mest. Och jag älskar också, det har blivit ett måste för mig, att använda hårsprayer som klarar av värmestyling ovanpå. Till exempel så kan jag fixa hela håret och dona, och så gör jag så här som jag gör nu i den här videon. Sätter luggen bakom, och så när jag sätter fram luggen igen, då behöver jag egentligen locka om den så att den får lite ny volym. Och om jag då har ett hårspray som inte har värmeskydd, då friterar jag ju in liksom hårsprayet i hårstrået, och det är inte alls bra. Och de här har då värmeskydd i sig. Och The Shield i den här OC-serien, det är ju min favorit torra värmeskydd just nu. Otroligt bra pris, och jag kan länka den här nedanför. Ni borde definitivt testa det, men det är otroligt bra pris och stor flaska och svinbra. Använder den varje dag i stort sett. Det finns många bra torra värmeskydd, men den här Osis-varianten är skitbra. Och den här hårsprayen är detsamma. Lucka nummer 3, där har vi en burk.
Här har vi BC Bonacure, deras Repair Rescue Treatment. Och det här är alltså en hårmask för skadat hår. Djupvårdande hårinpackning som appliceras i handdukstorkat hår och hårbotten. Låt verka i upp till 10 minuter. Skölj sedan ur. Och den här är... Vi har pratat om det förut, den här har varit med i flera kalendrar i år. Det är en trevlig hårmask, 100%, speciellt då som sagt för skadat hår. Och luktar enormt, enormt gott också. Alltså som sagt, jag gillar verkligen Schwarzkopf-produkterna. Så spännande, hårinpackning som sagt. Och vi ska se vad som är den fjärde och sista. Den är inte riktigt lika tung som de andra. Okej. Det här är då... Ja, det är väl kanske en bra mix det här, men det här är alltså också från Bonacure då, som är samma serie. Det här är deras typ lead-in balsam i den här serien då. Den heter alltså Repair Rescue Sealed Ends Plus. Krämserum som försluter och förebygger kluvna hårtoppar och med värmeskydd upp till 210 grader. Arbeta in en liten mängd i längderna och hårtopparna. Och det är precis det som den gör, den ska hjälpa till och du vet, smudda ut och typ så. Jag tycker att den är väldigt antifrizz och den är väldigt, som sagt, mjukgörande och så. Men jag använder inte ett leave-in balsam tillräckligt mycket att jag tycker att den här produkten var jättekul. Det här var jättekul ihop, de här tre. Jag hade mycket hellre sett till exempel, om jag ska vara ärlig, mycket hellre till exempel värmeskyddet eller jag vet inte, kanske shampoo balsam i den här till exempel. Jag vet inte, men absolut inte en dålig produkt. Och det här är fyra stycken produkter som jag tror att jättemånga av oss kommer att tycka om. Så ändå jättefin, jag vet ju som sagt inte riktigt vad värdet eller vad det här kommer att kosta. Men jag vet att den säljs hos era frisörer. Så jag tycker definitivt att ni ska checka in om ni vill ha en liten, kompakt håradventskalender med fullstorlekar med produkter som du antagligen kommer att använda. Jag vill jättegärna höra era tankar där nedanför. Kika verkligen in de här nya, för de här är också uppdaterade om ni inte visste det, OSIS-produkterna. The Shield, det är också en fuktspray för övrigt, inte bara ett värmeskydd, men det är också en fuktspray som håller håret antifrissigt så. Är så jävla bra, så den borde ni kika på. Och man får inte heller andnöd när man använder den som många andra. Torra värmeskydd. Tack för den här fina kalendern hörni. Lämna jättegärna era tankar här nedanför. Så hörs vi igen snart.